Nu tänkte jag vi skulle göra en liten kul plugin som hanterar vädret. Det finns API:er på nätet som bara ser till att hantera just väderstationer och att man liksom matar in i de här man ger en förfrågan till ett API vilken stad man vill liksom visa vädret för, och så gör den helt enkelt det. Det vill jag använda mig av, och det finns en del olika platser där man kan hämta sån här väderinformation. Jag vill göra en widget här borta som listar ut vädret för en plats som jag har valt helt enkelt. Det finns olika ställen på nätet som man kan hämta väderuppgifter ifrån. Jag tänkte använda mig av någonting som heter Open Weather. De har ett API som är mycket trevligt. Adressen till den här är openweathermap.org, och det är troligen API som vi är intresserade av. Väl här så finns det flera olika typer av API-anrop man kan göra. Jag tänkte mig att vi gör det här enkelt och använder One Call API. För att få reda på hur det här API fungerar så kan jag klicka på dokumentationen. Kan nämnas också att det här API kräver att man har blivit registrerad, för man behöver en API-nyckel. Den kostar ingenting, och det kan vara bra att ha den API-nyckeln. Så har du inte redan en API-nyckel till Open Weather Map, så rekommenderar jag att man faktiskt matar in det där. Så, här har vi dokumentationen om den här, och det jag kan se här är lite grann om hur man anropar API. API.openweathermap.org, data, versionsnummer på API och så vidare. Så man matar in lite siffror här för att få det här anropet att funka. Här ser vi bland annat att man ska bland annat mata in vilken API-key man har. Har den här anledningen att man vill inte ha ett API som folk kan hamra på hur mycket som helst utan att vi vet om vem det är som har hamrat på det. Man skickar in den här förfrågan och ut kommer det ett svar som exempelvis ser ut så här. Vad är det för latitud och longitud vi har frågat efter? Vad är det för tidpunkt som solen går upp, solen går ner? Som vi ser här, så de här siffrorna som indikerar när solen går upp och solen går ner, det här är ju inget vanligt datum. Det här är ett annat format på datum helt enkelt. Temperaturen är inte heller normal. 282 grader känns väldigt varmt. Vi får reda på luftfuktighet, vindhastighet, vindriktning, mycket, mycket annat. Vi kan till och med få reda på en ikon, det vill säga en liten bild på vädret som det är just nu. Så, genom att ställa den här frågan så kan jag få reda på massvis med väderdata, och det jag behöver berätta är bland annat vilken latitud och longitud eller stad vill jag söka efter och så vidare. Jag har förberett lite grann och skapat mig ett konto på den här sidan. Här har vi ett API-anrop som går till Uddevalla. I min URL här uppe så kan vi se hur URL:en ser ut. Jag anropar Open Weather Map. Versionen av API som jag använder är version 2.5. Weather query är lika med, och här kan jag skriva in staden jag vill ha. Jag behöver inte veta latt och lång på den här staden. App-ID, här är min API-nyckel. Den här delen kommer du inte att ha. Du kommer att ha något annat här uppe som API-nyckel. Jag har dessutom sagt att jag vill ha mått, eller jag bor i Sverige, så jag vill använda svenska ord på saker i den mån det finns. Och units vill jag ha metric, så jag vill inte ha vindhastigheten i konstiga värden. Jag vill inte ha exempelvis, vad ska vi ta för exempel? Jag vill inte ha graderna i Kelvin, utan jag vill ha dem i grader Celsius och så vidare. Om vi tittar på vindriktningen så är den
263 grader. Hastigheten är 0,45 meter per sekund just nu. Och så vidare och så vidare. Sunrise, här har vi dock de här tiderna som då är lite annorlunda. Jag anger här ett name, Uddevalla. Uddevalla är min plats som jag vill söka väder ifrån. Så lite på det sättet funkar Open Weather Map API. Och jag tänkte vi ska ta och använda Open Weather Map API för att visa upp helt enkelt vädret. Så, steg nummer uno känns som att skapa en mapp som heter CMS8. Weather exempelvis. Så har vi gjort mappen CMS8 Weather. Kopierar namnet. Därför att det namnet ska även bli min nya fil som ska heta precis sådär. cms8weather.pop. Jag vet om att jag kommer att behöva en stilmall och den kan vi ta och skriva lite senare. Okej, vi börjar från början. Jag börjar med en header del på min fil där jag vill göra ett plugin som jag kallar för CMS8 Weather. Jag har en liten description på den som spänner över två rader, det är inga konstigheter. Och en author har vi på den här också. Jag vill dessutom lägga till den här och använda hooken widgets init för att berätta att jag helt enkelt finns. Och därefter så behöver vi göra en klass som heter exakt sådär. Klassen 8 Weather som ska extenda VP widget så att vi får det här att fungera så att den vet om vad det här är. CMS8 är ju den här widgeten som jag matar in de här grejerna i, men moderobjektet heter ju VP widget och i VP widget ligger alla saker som jag vill helt enkelt använda mig av. I min klass så börjar vi i vanlig ordning med att göra en konstruktor. Jag brukar göra som så att jag anger samma description i den här som jag hade tidigare i min header. Och weatherstyle.css, den får vi inte glömma av, det är min stilmall för att hantera allt det här. Så där, om vi då börjar med en smidig funktion. Vi börjar med update-funktionen. Update-funktionen som ser till att uppdatera widgeten. I det här fallet så är det två saker som ska uppdateras. Dels är det titeln på widgeten som vi är vana vid. Men jag vill dessutom att man ska kunna skriva in vilken stad man vill ha vädret för. Så jag säger att jag vill plocka ut, jag vill skapa med en variabel som är chosen city. Och den här chosen city blir då det andra som man kan ändra här. Så om man har skrivit in en ny stad som man vill ha vädret för så använder jag strip all tags för att ta bort eventuellt konstiga tecken i den här saken man har matat in. Så där, nu har vi vår uppdateringsfunktion på banan också. Vi behöver ett par funktioner till. Vi behöver funktionen som ritar ut själva widgeten. Starten på den funktionen ser ut på det här sättet. Så, funktionen som då ritar ut själva widgeten kan indentera koden lite grann så att den blir lite lättare att läsa. Funktionen som ritar ut själva widgeten då. I vanlig ordning extraherar vi ut alla argument. Vi ser till att plocka ut våran chosen city. Chosen city är ju det som vi har valt att vi vill skriva in, våran stad som vi vill välja helt enkelt. Vi behöver göra ett URL-anrop till vårt API. Så URLen som vi vill använda oss av är samma URL som vi har lyckats att trixa fram här uppe. Enda som skiljer är att ordet Uddevalla tar vi bort helt enkelt. Den ska inte vara en del av URLen. Det är det som vi ska mata in. På något sätt här så vill vi ha en POP-kod som väljer ut chosen city på något sätt där uppe i URLen.
Så den här URL:en ger mig den här datan helt enkelt. Så det vi gör är att vi i våran kodmiljö ser till att fixa i ordning den här URL:en. Och kan nämnas att fixa i ordning URL:en är en stor del av att göra de här API-anropen. Det är trots allt nästan bara URL:en som vi direkt behöver ändra på. Min URL som jag har fixat till och fått ordning på, och jag ser att jag har fått ordning på den eftersom jag fick ut en JSON-fil av det hela. URL:en ser ut som så här, att vi ropar på Open Weather Map data 2.5-versionen. Q är lika med chosen city. Så här får jag in variabeln som jag precis har angett. Efter det så kommer resten av URL:en som innehåller till exempel vilken nyckel jag hade för att anropa och så vidare. Jag använder FileGet Contents för att ladda hem den där JSON-datan, JSON decode för att koda upp det som om det vore JSON. Och sen så tittar vi på svaret som vi fick. Om svaret var tomt, det vill säga att det inte blev något svar, då kan jag skriva ut exempelvis att jag kunde inte hitta staden, det är det vanligaste felet. Men låt oss nu säga att faktiskt staden gick och hämta till. Vi lyckades med anropet att hämta hem staden och vi fick ett svar. Om vi då får ett svar så vill vi hämta in lite smarta saker i det här. Vi vill ur den här JSON-filen som vi har fått hämta in lite värden. Om vi tittar på vilka värden som vi fick som svar som vi kan vara intresserade av, så ser vi till exempel att här finns någonting som heter name. Den ligger någonstans längre ner i den här listan. Name är vi intresserade av. Vi är intresserade av saker som kan ligga i undermappar, till exempel i undermappen weather och main. Sådana saker kan vi vilja ha ut. Vi kanske vill ha ut weather och description och så vidare och så vidare. Så ur den här datamängden kan vi plocka ur de sakerna vi är intresserade av. Så vi vill veta staden vi har sökt på. Vi kan antingen välja att plocka ut den ur chosen title. Jag väljer istället att plocka ur det ur svaret som vi fick. Contents name innehåller namnet på staden som vi sökte oss fram till. Och sedan har vi det övergripande vädret. Ligger i weather, noll description. Om vi tittar på vår datamängd som vi har fått så finns det någonstans här. Tar och söker på det här. Vi har weather. Och sedan har vi en sån klammer som säger att det är en ny sektion som börjar. Det finns en sektion som heter main. Och vi skriver in description, i det här fallet mulet. Vi håller på väldigt mycket med just den här URL:en och att plocka data ur URL:en. Så att använda sig av dokumentationen för att kunna se vad olika detaljer heter och se vad olika dataklumpar som vi vill rita ut på skärmen, att hitta dem i den här dataklumpen, det låter som en bra idé. Vi har plockat ut namn, vi har plockat ut en övergripande description på vädret. Vi har fått en temperatur. Jag matar in temperaturen som ligger i main och temp. Plockar ur den där och sparar undan den som variabeln väder. Vi kommer dessutom att få fram en vindhastighet. Jag vill göra min vindhastighet lite snyggare, så jag tar och fixar till den där. Hastigheten som vi fick var ju lite kommatecken och grejen på, så jag plockar ur vindhastigheten och snyggar till det där. Vindriktningen fick vi också, och den här vindriktningen var ju ett gradantal. Jag vill inte ha något gradantal på vindriktningen. Jag vill ha ett lite normalare sätt att fixa vindriktningen på. Så jag har skrivit så där. Jag får in ett gradantal, och det jag gör är att om gradantalet är mer än
326 grader så säger jag att riktningen är nordväst. Om riktningen å andra sidan är större än 281 grader så säger jag att riktningen är västlig. Och så håller jag på så för att på ett snyggare sätt kunna helt enkelt skriva ut vilken riktning som vinden har. Jag tycker det är trevligare att skriva ut till exempel att det blåser från syd istället för att säga att det blåser 182 grader exempelvis. Så där. Vi hade ju en tidpunkt för soluppgång och solnedgång också. De här tidpunkterna var ju angivna i litet konstigt format. Vi använde ju så kallad Greenwich Mean Time för att hämta in de här värdena. Som ni kommer ihåg så stod det exempelvis så där. Här var ju en tidpunkt som vi hade för solens upp- och nedgång. Det där var lite konstiga värden så jag istället väljer att skapa mig variabeln sunrise och sunset och använda GMDate på den där tidpunkten för att konvertera tidpunkten till en mer vanlig tidpunkt med timmar, kolon, minuter istället för det tycker jag är lättare att läsa. Det sista vi vill göra i den här funktionen är att fixa till ikonen som vi har. Om vi gör så där. Snygga till texten återigen här. Så, ikonen som vi har ligger lagrad i weather, noll och icon. Jag kan ange en bas-URL för min ikon och bas-URLen om vi läser i dokumentationen är openweathermap.org imgvn så är bas-URLen för alla ikoner. Alla ikoner har ett namn snabla2x.png zoomar in ikonen en liten aning. Så, nu har vi hämtat in alla värden som vi behöver så vi avslutar POP-delen och börjar med HTML. Vi gör en divlåda som vi kallar för CMS8 Weather där vi gör en liten divlåda för att skriva ut staden, ikonen, temperaturen, det där tecknet är grader Celsius-tecknet. Jag vill skriva in lite övrig information som till exempel vindriktning och när solen går upp och ner. På det där sättet så kan jag helt enkelt göra mig hela widgeten. Så det vi har nu är en widget som ritar ut precis det jag vill på skärmen. Vad saknar vi då? Jo, vi saknar antagligen funktionen som hanterar hur det ser ut i vår dashboard. Dashboarden är någonting som vi har sett många gånger tidigare. Så jag kopierar hela dashboardens utseende. Och klistrar in här. Snygga till lite grann och sen kan vi väl titta på hur funktionen ser ut. Dashboardformuläret. De flesta grejerna har vi sett. Det mesta är en copy av andra saker vi har gjort. Vi har en title i vanlig ordning. Det som är nytt är här att vi utöver den här title även vill ha en chosen city som man ska kunna ändra på. Den här delen har vi sett förut, en p-tagg innehållande allt som har med titel att göra. Jag har helt enkelt kopierat den här som har med titeln att göra, pastat in den här och i det här fallet så byter vi ut allting som har med title att göra till Chosen City. Chosen City är ju staden som jag vill visa upp vädret för och vi kan väl spara det där och se om det funkar. Vi hoppar till webbläsaren. Under dashboarden hittar vi under plugins, installed plugins. Vi ser att CMS8 Weather finns. Vi aktiverar det temat. Ser att vi får ett parsfel. Unexpected else på rad nummer 47. Någonting är knepigt där. Vi hoppar till koden. Rad nummer 47 fick vi unexpected else på. Vi tittar vad det finns här. Vi har en public function widget. Anledningen till att jag får sådana här fel är att i och med att jag pastar in kod så stämmer inte
min indentering korrekt. Här säger jag att det här else, det ska inte vara med. Jag skulle kunna snygga till koden här så att det blir helt rätt. Men nu tror jag att vi har fått bort den där. Vi sparar, hoppar till webbläsaren, reloadar den, aktiverar CMS8 Weather nu. Ser att vi har fått ett nytt parsningsfel. Vi har ett unexpected public på rad nummer 98. Jajamän, vi hoppar till rad 98. På rad 98 står det public function form. Ja, vad kan vara fel här? Vi har en indikation på att det där kunde inte köras. Så antagligen är det raden ovanför återigen som är felaktig. Vi tar bort den där måsvingen och sparar filen. Tillbaka till våran och aktiverar det igen. Fortfarande unexpected public på rad 97. Nu är det så pass mycket kod att det är svårt att hantera tycker jag. Speciellt när allting är felaktigt indenterat. Hoppas att du har en väldigt mycket bättre indentering. För att lösa sådana här problem så brukar jag normalt sett hoppa till början och helt sonika indentera allting så att allting ser rätt ut. Jag har lite olika färgmarkeringar på mina måsvingar. Vi ser att till exempel här börjar en ljusblå och där slutar en ljusblå. Här börjar en ljusblå och den ljusblåa bör sluta här nere tycker jag nog. Är det den ljusblåa? Nu ska vi se, vi letar och letar och letar. Här slutar else-satsen. Och där bör ju även funktionen sluta. Så vi bör avsluta vår funktion där också. Sedan har vi en ny funktion som är den färgen på och den stora funktionen slutar där och där slutar den gula som borde vara klassen. Jajamensan, nu har vi nog fixat i ordning alla konstigheter. Vi hoppar tillbaka och reloadar våran sida, aktiverar pluggen. Jajamensan, plugin activated. Nu är pluginet aktiverat och vi kan ta oss till våran appearance och widgets. Vi lägger till våran widget som borde heta CMS8 Weather. Titeln på widgeten kan vara vädret, staden vi vill visa för, Uddevalla. Jag rekommenderar inte att man använder städer med å, ä, ö i. Vidare så rekommenderar jag heller inte att man använder städer som har mellanslag i sig. För att få det att funka så behöver vi kanske göra någonting lite mer. Så ange namn på städer som inte har svenska bokstäver i sig och heller inte några mellanslag i sig. Så, vi trycker på update-knappen. Jag får en förhandsgranskning på hur vädret ser ut. Jättebra, jag är lite nöjd. Vi hoppar till sajten och ser att här är mycket riktigt min väder-widget. Lite stilmall på den där så blir vi ännu gladare. Stilmallen behöver vi skapa. Stilmallens namn, om jag inte minns fel, ska vara weatherstyle.css. Vi tar och markerar Weather Styles och kikar på hur den ser ut. Det här är ju så att säga bara stilmall så vi kan väl ta och pasta in lite grejer. Jag ser att det är många namn här som vi behöver ändra på. Min widget heter ju exempelvis, var har vi widgetens utskrifter? CMS8. Weather heter min widget så det där kopierar vi och pastar in och de flesta av mina widgetar ska heta CMS8 Weather. Alla widgetar för att vara helt ärlig heter CMS8 Weather. Tar bort mina tester där alltingen heter krill eller någonting.
Bear with me. Spara den där. Okej, vad gör vi nu? Vi gör en liten widget, eller vi använder widgeten i den här CSS-filen. Vi gör oss en grid i det här fallet. Griden har titel på 2 rader, vi har en bild och antal grader och sedan så har vi 2 fält övrigt. Om vi börjar med titeln så har vi då satt en grid area på våran titel. Bilden har vi satt en grid area på. Och hur många grader det är har vi satt en grid area på, samma med övrigt. Så på det sättet så kan vi då helt sonika CSSa upp den här lite grann. Vi sparar filen, hoppar till webbsidan och reloadar den. Och ja, vackrare än så där blev det inte. Jag får en snabb bild över hur vädret ser ut i Uddevalla just nu. Här är ju staden som vi matade in. Här är ikonen som visar upp ungefärligt väder just nu. Det verkar vara lite molnigt ute. 13,1 grader är det för tillfället. Vinden är 0,89 meter per sekund från. Och här har vi den här snygga. Istället för att det står ett gradtal där så står det istället nordöst. Solen går upp klockan och här har vi GM Date som har jobbat övertid för att kunna skriva ut 04:58 istället för någonting lite tråkigare. Så på det sättet så kan vi göra ett avsevärt krångligare anrop till ett avsevärt krångligare API. Mycket värre än så här blir det faktiskt inte. Ett krångligt API är ett API där du helt sonika behöver ange en nyckel. Och i det här fallet så använder vi just en sån här API-key för att kunna prata och ställa frågor mot det här API. Hade vi inte angett någon API-nyckel så hade vi inte fått något svar. Så Open Weather Map är ett av många API-er som kräver att man på något sätt berättar att man är en registrerad användare. Det finns öppna API-er, de är lätta, de behöver oftast ingen API-nyckel och så vidare. Nästa level är till exempel det här Open Weather Map som kräver att man är registrerad och har en API-nyckel. Det blir lite bökigare. Nästa nivå igen är API-er som kräver att man är en riktigt inloggad användare. Man använder autentisering i sin fråga för att få lov att få tillträde att ställa frågor. Men vi kan nu se hur vädret är i Uddevalla. Om det är mot förmodan någon annan stad jag vill visa vädret över, kan jag ta mig till min appearance och widgets. Skriva in exempelvis för att byta värden så trycker jag på den här. Jag skriver in staden Lysekil exempelvis där och trycker på update-knappen. Tillbaka till sidan så ser jag att vädret i Lysekil verkar vara ungefär detsamma som vädret här, vilket inte förvånar mig ett smack. Vi har gjort en väderwidget. Jippie, ha det bra. Hej då!